Jag heter Daniel Kane, jag är 32 gammal och jag är magiker. Jag hatar trolleri. Jag borde egentligen bara tycka att det här är helt skit. Jag tycker Daniel Kane är kanon. Tack så mycket. Jäkla skönt, superskönt att jag skärmar även Bard. Han var lite av ett wildcard, man vet inte vad han skulle säga. Min dröm är att nå ut i världen. Sätta upp en jättestor show. Ett mål jag har haft hela mitt liv. Talang är vägen ut i världen. Under semifinalen kan många saker gå fel. Numret är väldigt, väldigt svårt. Det kräver fantastisk timing. Jag har tänkt att gå större. Större, bättre. Jag hoppas att det går hela vägen. Approach. Men om du vill, du är redo för Vegas. Det var fantastiskt. I don't understand how you did it. Huh? Kanske är lite grejen, Lagelia. Men kom igen! Jag gillar inte trolleri, det har jag sagt förut. Men vad jag verkligen gillar med din approach att du gör det här moderna tecken på alltihopa. Dessutom är Daniel Kane en kille som har utseendet ganska mycket annat för sig också. Och det är så man bygger karriärer på. Ja. Jag ska vara realistisk här. Ja. Jag tycker alltså om det här. Nu vet inte jag om det här ganska mörka numret idag gick igenom tv-rutan ska säga. Men vi säger så här. Jag har inget problem om tv-tittarna gillar och röstar på det här. Så kan vi säga. Absolut inte. Och jag kan faktiskt hålla med Alexander om det här att du lyckas faktiskt göra trolleri coolt. Och det är ju bara det är ju magi alltså. Verkligen. Ja, men det är ju det som du har lyckats med stand-upen vill jag bara säga. Exakt, det är min roll. Mm. Jag tänker så här, du har liksom trollat bort en person. Kommer du tillbaka till finalen så har jag en liten uppgift till dig. Det är ladies som man trollar bort. Inte gentlemen. Om du lovar att trolla bort Bard i finalen, Kakan. Så har du mitt hjärta. Kakan. Mm. Det är redan fixat. Ja, det är bra. Han är hemma. Wow. Snabb fråga, Daniel. Alexander pratade om att det möjligtvis kan ha varit lite för mörkt. Kan du vara rädd för det? Nej, jag tror det såg bra ut. Såg det bra ut? Ja, de här gillar i alla fall. Du, går det att höja det här ytterligare ett snäpp i en potentiell final? Jag tror jag kommer göra det ännu mer magiskt i en eventuell final. Så för att få reda på det, rösta på mig. Och vad skulle det betyda om du fick hamna där?
Det blir ett steg närmare utvärlden. Och det är mitt mål. Drömmen finns där. Det gör den. Vill ni hålla den levande, då får ni rösta på Daniel Kane. Telefonen ser ut.